Till sist då en utvärdering, och eleverna gjorde den individuellt och skriftligt. I övrigt kan man väl säga att den här delen med redovisningen och den muntliga redovisningen med filmen som stöd är ett riktigt bra sätt och skulle kunna användas inom alla ämnesområden egentligen inom NO och SO, tror jag. Så fort det är någonting man vill diskutera i klassen så fungerar ju det här arbetssättet och det här upplägget på ett bra sätt. När det gäller den här tankekartan som man sammanfattar sina kunskaper i, så skulle vi kunna gå och göra på många andra sätt. Det är ju, här är ett sätt. Man skulle kunna tänka sig att göra ett vanligt hederligt prov här. Eleverna individuellt får visa vad de kan, och då kan man ju plocka med hela avsnittet vad samtliga grupper har haft med i sina fördjupningar. I mitt exempel och mitt upplägg här så får ju varje elev bara fördjupa sig i ett område. Under genetikveckornas första del här så pratar vi om genetikens grunder. Och då pratar man nedärftlighet och hur DNA fungerar och detta. Då vill man ju att alla ska kunna allt. När jag kommer till det här avsnittet om genteknik så tycker jag det är viktigare att prioritera andra saker. Och att kunna ta fram fakta i ett ganska svårt ämne, det kan vara ett kontroversiellt ämne. Att hitta rätt fakta för att kunna ta ställning, kunna ha en åsikt efter avslutat arbete, kan ju också vara en viktig del. Och för mig är det en mycket viktig del, och därför så prioriterade jag det denna gången. Och därför blev den delen som jag kallar diskussion här mitt huvudmoment. Och förhoppningsvis så lärde man sig ganska mycket på vägen, även vad de andra grupperna hade att presentera.